Om ni aldrig hört talas om Johnny Bode så avundas jag faktiskt ganska mycket, för det är väldigt mycket skumt ni kommer höra idag som ni inte visste sen innan. Johnny Bode var en schlagerartist som gjorde debut i slutet av 20-talet i Sverige, då han bara var 17 år gammal. Hans karriär, ett begrepp jag använder ganska löst, eller snarare karriärer i plural, kom att hålla i sig i nästan ett halvt sekel då han har med att bli utkastad från åtminstone fyra länder, fick tre diagnoser och han engagerade sig för nazismen, kommunismen och homosexuellas rättigheter i den ordningen. Få högt uppsatta vänner och omgående bränna alla broar med dessa. Han har även varit en förgrundsgestalt inom könsrocken, vilket innebär att om inte John hade funnits så är chansen stor att ni inte har hört talas om Håkan Floro eller Errol Norstedt heller. Kanske ni inte har nu med, för de är mer kända som Onkel Konkel och Eddie Meduza. Att sammanfatta hans liv är en uppgift som andra redan har gjort ett ganska bra jobb med. Men om man vill förenkla så kan det delas in i fyra steg. 1. John lyckas mot alla odds att slå igenom som artist. 2. Johnny får pengar, vänner och karriär och uppmärksamhet. 3. Johnny spolar ner allt detta i toaletten genom att svika, ljuga, stjäla och leva över sina tillgångar i största allmänhet. Steg 4. Upprepa steg 1 till 3 i olika kontexter. Men varför berättar jag allt det här? Jo, främst för att jag nyligen såg filmen Ingen tid för kärlek, vilket är en dokumentärfilm om Johnny Bode som kom 2017. Den följer då Bo Sjöqvist och hans besatthet av denna man som tycks trotsa alla möjliga beskrivningar. Och det är där filmen haltar lite enligt mig. För även om jag gillar filmen så kvarstår det faktumet att Johnny Bode inte riktigt går att få något grepp om. Han har gjort så himla mycket, han har visat så många olika sidor av sig själv så att det är svårt att göra en film som ärligen kan sägas handla om honom. Och det är väl lite det som filmmakarna försöker visa. Men ofta tycker jag det framstår som en ursäkt för att inte gå in lite mer i detalj om hans liv. Filmen är ju bara en timme lång så jag tycker gott att den hade kunnat behöva lite mer material. Och anledningen till att jag tycker det är förmodligen att jag känner till Johnny Bode sedan innan. Jag har faktiskt ingen aning om hur en vanlig person uppfattar den här filmen. För jag har inte haft tillfälle att titta på den med någon sån. Jag höll på att säga att jag inte känner någon sån, men det stämmer inte. Tror jag. Det är så himla mycket. Jag känner till massas historier som hade varit roliga att se i filmen. Till exempel den när Johnny tog en bok som en av hans kompisar hade gett ut under pseudonym, skrev av den i maskin och gav ut den under sitt eget namn. You can't make this shit up. Men, det är förstås väldigt mycket bra i den filmen också. Jag gillar strukturen som är liksom icke-linjär. Samma period av Johnny Bodes liv kan behandlas i olika delar av filmen. Vilket nog är bäst för de olika perioderna har ofta vissa tematiska kopplingar. Och det hindrar filmen från att presentera för mycket på en gång. Det blir inte information overload och som sagt, det går att dra trådar mellan olika händelser på ett sätt som inte hade varit möjligt om det hade varit ett linjärt berättande. Ljudet, filmningen, klippningen är top notch och jag gillar användandet av stock footage som ger en god känsla av de olika decennierna som filmen beskriver. Och det kanske används lite grann som ersättning för de filmer på Johnny Bode som inte existerar. Han är med, han fick, han har spelat in jättemycket musik och han finns med på många foton men inte på rörliga bilder. Så det är kanske därför det har dröjt så länge för en dokumentär om honom att bli gjord. Och det här med att man får en känsla av de olika decennierna. Ju mer jag tänker på det, desto mer viktigare framstår det som. För berättelsen om Johnnys liv kan lika gärna vara en berättelse om Sverige under 1900-talet. På något sätt var han ju alltid i händelsernas centrum, vare sig det gällde 20-talet med den dekadansen och det ekonomiska välståndet, utelivet, klubblivet, revyerna. 30-talet med sin rasbiologi och tillbakagången till det mer stränga och auktoritära. 40-talets tveksamma relationer till Tredje riket, 50-talets ökade export och närvaro i Europa och den sexuella frigörelsen i skiftet 60-70-tal.
Ja, det är faktiskt konstigt att Johnny Bode sällan tas upp när man diskuterar dessa saker. Men det kan jag göra med alla som han har förargat genom åren. Ingen vill prata om honom eftersom ingen tycker om honom. Det absolut bästa med filmen är dock intervjuerna. Även här är det så svårt exakt vad man ska säga för att sammanfatta dem. Hans österrikiska hustru, ja för han bodde i Österrike under en period innan han blev utslängd, har nästan bara negativa saker att säga. För Bode förstörde hela hennes rykte genom att, ja, genom att vara omöjlig att ha att göra med. Hon förlorade sitt jobb till och med för att det blev offentligt att han hade snott pengar. Sen finns det ju de som är lite mer positiva, eller i alla fall mer roade i sin inställning till Bode. Däribland ordföranden i Johnny Bode-sällskapet. Ja, för det finns ett sådant. Sedan 2009. Och Lillemor Dahlqvist som var Johnny Bodes kanske sista kompis. De var vänner fram till hans död 1983. Trots att han bland annat förstörde hennes karriär innan den knappt hade börjat. Och sen slutligen Ingmar Norlén som även skrev den biografin över Johnny Bode och vars intervju med denne spelas upp i filmen. Alla framstår som väldigt charmiga och spexiga personer, så man förstår varför Johnny tilltalar dem. Det hela bidrar till den väldigt sammansatta bilden av Bode som en man som både kan skapa glädje och sorg. Man vet inte riktigt om han bara är en narcissist som inte bryr sig om varför han får uppmärksamhet eller om det finns goda sidor hos den här personen. Som mest verkar vara självgod. Som sagt så handlar den här filmen främst. Jag såg den här filmen främst på grund av att den handlar om Johnny Bode. Så är det ju förstås ofta med dokumentärer och liknande. Man tittar på det som intresserar en liksom. Men jag vet inte hur bra Ingen tid för kärlek kan funka som så här språngbräda. Om man precis hört talas om honom. Men jag tror nog att många skulle uppskatta den. Annars rekommenderar jag avsnitten om Johnny Bode i podcastserierna Snedtänkt och Det dåliga kulturarvet. De ger en lite mer ingående bild fast med färre intervjuer och inga foton såklart. Och om ni verkligen vill veta allt om Johnny Bode så gör ert bästa och hitta boken av Ingmar Norlén som heter Johnny Bode, nej, Jakten på Johnny Bode, Skandalernas man. Den är dock notoriskt svår att få tag på. Den är slut hos förlaget, stulen på minst tre bibliotek vad jag har hört om. Exemplaret jag läste som från Mölndals stadsbibliotek hade samma så här inplastning som böckerna som man fick i skolan på lågstadiet. Och kunde först inte lånas för det var fel med skannkoden på baksidan. Jag skojar inte, boken är verkligen så sällsynt. Ja, den innehåller också vissa lite mer mörka historier om Johnny Bode. Bland annat försöker Norlén att reda ut exakt vad det var han gjorde. Vad det var han hade för sig i Norge under nazistockupationen under kriget. Filmen levererar tyvärr inte helt på den här punkten. De nämner det fast de levererar mest de rumsrena bitarna trots att det faktiskt finns fakta på att han kan ha gjort inte var så oskyldig som han själv sa. Det är mycket som inte blir motsagt av det han berättar själv i intervjun från 83. Så sammanfattningsvis kan jag säga att Ingen tid för kärlek är en väldigt bra dokumentär som tyvärr inte ger en fullständig bild av sitt ämne. Även om regissörerna verkar fullt medvetna om detta så tycker jag ändå att de hade kunnat göra mer. Men hej, det är min åsikt. Och om den här filmen får fler att få upp ögonen för denna historiska person så tycker jag absolut att den har tjänat sitt syfte. Mitt betyg på dokumentärskalan blir 3 av 5. Storytime. Förra året så träffade jag en av filmens regissörer då, Bengt Löfgren. Ja, typ. För han hade en föreläsning för några skolor, bland annat den konstskolan som jag gick på då. Och han berättade om sin karriär och ja, vad han hade gjort och hur han hade hamnat där han befann sig med att göra dokumentärfilmer. Och det var väldigt inspirerande och han framstod som en väldigt intressant, trevlig och jordnära person. Och hans budskap var att ta risker och pröva sig fram för att hitta rätt. Och det är något jag försöker leva efter själv. Han har inte planerat att bli dokumentärfilmare, utan han hade hamnat på den vägen lite av en slump därför att han tyckte att det kunde vara en kul grej. Ja, så
Det är också en av orsakerna till att jag såg den här filmen. För att jag vill se vad han har gjort. Han har även gjort lite andra filmer, bland annat en om Sovjets ishockeylag och en om isracing. Och sen några till som också verkar bra. Ja, men om ni själva har någon relation, någonting ni tycker om mannen, mytomanen och legenden Johnny Bode, så skriv gärna i kommentarsfältet. Vore kul att läsa. Ha det gött, älska varandra och älska världen. Ha det gött.